Jag älskar, du älskar. Den kom till, den började komma till 1968. Och då hade jag gjort ett par kortfilmer innan. Och fick idé till en film som jag ville göra med Eva-Britt Strandberg och Sven Wollter. För de hade varit med i min senaste kortfilm. Och jag hade börjat att skriva på en komedi åt dem. När Eva-Britt en dag hör av sig till mig och säger hon, tyvärr, det kan inte bli någon film. Därför att jag är med barn. Och Sven och jag, vi ska ha barn senare i år. Men jag ville ju jättegärna jobba med Eva-Britt och Sven, som jag kände väl också personligen. Så tänkte jag, men man kanske kunde göra en film där Eva-Britt ska ha barn. Så tillsammans med Jonas Cornell, som jag också var en kollega som jag kände väl, så började vi skriva på ett manus om ett ungt par som får sitt första barn. Och det gick jag med till Filminstitutet. För att det var ju lite bråttom då. Vi måste ju börja filmen innan Eva-Britt var allt för gravid, va? Eftersom första delen av den här filmen, det är en film i fyra delar, var den att utspelas dagen när hon får reda på, den här kvinnan får reda på att hon är med barn. Så jag gick till Harry Schein, som var chef för Filminstitutet, och han gav oss pengar till att göra första delen, som är ungefär 20 minuter i filmen. Och så ser vi hur det blir, och eventuellt skulle Filminstitutet gå in med mer pengar sen. Så vi gjorde den, och när den var klar och Harry och andra på Filminstitutet såg den, så beslöt de sig för att gå in i filmen. Så det var sen kanske den första kollektivproduktionen som gjordes i Sverige. Filminstitutet satsade mycket listigt 51% av budgeten. Och jag, teamet och fem av huvudrollsinnehavarna satsade sin lön i filmen. Så vi jobbade utan lön på den här nästan fram till slutet, när vi lyckades få ihop lite pengar som vi kunde betala oss själva, va? Men det var inte särskilt mycket. Men så vi gjorde den här då etappvis. Först våren när Eva-Britt var i tredje månaden, sen sommaren när hon är gravid i sjunde månaden, och på vintern när barnet föds, och sen sista episoden fyra månader efteråt. Så det var en ganska äventyrlig men rolig upplevelse. Alltså från början ville jag göra film. Men när jag hade tagit studenten och skulle väl göra mitt yrkesval, så det fanns ingen filmskola. Det fanns filmskola i Moskva, det fanns filmskola i Rom, och så fanns det Lidec i Paris, som inte var en stor filmskola, men man kunde studera vissa, gå kurser i regi eller foto eller vad man nu ville. Så istället för att jag vågade inte söka till någon av dem där, så jag utbildade mig till arkitekt. Jag till och med blev arkitekt, tog examen, jobbade två år bara. Sen tog filmen över. Men film var ju min passion, och det var film jag ville göra. Och lite av tur fick jag göra min första kortfilm, Letizia, för Sandrews, som plötsligt skulle satsa på ett par kortfilmer 1963-64. Och så sen två till innan jag gjorde långfilmsdebuten. Men film var mitt mål. Det var ganska roligt, därför att Jonas hade väl redan debuterat med Puss och kram, tror jag, året innan, 67. Och Jonas var ju från början författare också.
Så jag kommer ihåg, vi satt ute hos honom på Djurgården där han och Agneta Ekman, hans hustru, bodde. Och vi satt i varsitt rum och tog liksom varannan scen, skrev vi. Så jag kommer inte ihåg vem som började, men då tog vi en scen om dagen ungefär, om den inte var allt för lång. Och så när dagen var över så läste vi varandra scener och hade synpunkter och kanske ändrade. Och så fortsatte vi på det här sättet. Så att själva manusarbetet var ganska roligt, vad jag minns. Och det gick ganska snabbt. Och jag tror också att jag vid några tillfällen konfererade med Eva-Britt och Sven. Och att de, jag minns inte om de bidrog med idéer, men det är möjligt. Men så jobbar vi. Så att det här var ju verkligen ett kollektivt arbete. Och sen fick jag då... Jo, en förutsättning var att jag också skulle arbeta med tidigare filmskoleelever. Det var mycket Harry Scheins önskemål. Så det var ju Roland Lundin som plåtade och Lennart Malmer och Ingela Romare som tog ljud. Och, ja. Så det var många som just hade gått ut filmskolan och som för några av dem kanske här var deras första långfilmsprojekt också. Ja, genom mitt stora filmintresse och filmätande, verkligen, jag såg ju oerhört mycket film. Det hade jag gjort sen jag gick på bio första gången på kvällsbio, första gången med mina föräldrar. Jag var 10 år och såg en Metro-Goldwyn-Mayer musical på gamla Royal på Kungsgatan i Stockholm. Och det var ju liksom förälskelse från första stund. Det är ungefär som troende som säger att jag upplevde Jesus i vad de nu upplevde. Jag upplevde filmen då för första gången och blev verkligen sån här återfallsbesökare genom hela min skoltid då efteråt. Och innan jag började skriva om film. Jag var ordförande för Stockholms studentfilmstudio ett slag. Och visst. Så... Vad var frågan? Nej, men som sagt, jag såg väldigt mycket film. Och de som jag fastnade för väldigt starkt, det var ju naturligtvis den franska nya vågen. Och framförallt då Godard och hans tidiga filmer. Så det finns väl lite påverkan av Godard i den här, som filmen i filmen till exempel. Samtidigt som Eva-Britt föder sin dotter på sjukhus, så går ju Sven Wollter och tittar på en film där jag har Harriet Andersson och Gösta Ekman i huvudrollerna. En liten kort fars som han tittar på. Och det var ju väldigt Godard-inspirerat. Men även andra fransmän som Truffaut, en som jag också beundrade mycket och som var en god vän genom hela hans liv, det var ju Bertolucci, som ju också hade den här liksom filmfrälsta känslan med sig i sina tidiga filmer också. Så jag tror att väldigt mycket av filmens uttryck var kommit ur just, eller jag fick inspiration av den här typen av film, va? Det är möjligt att jag snodde lite idéer också, det vet jag inte som. Nej, men särskilt i den första delen så med Eva-Britt Strandberg och sen Wollter och Olle Björling som spelar deras bästa vän, så finns det ju den här lite godärska lustigheterna med också hur kameran jobbar i många scener med dem. Sen en annan rolig detalj är ju att en god vän till Sven och Eva-Britt, Bernt Lundqvist, har ju en ganska stor roll i slutet av filmen som en kompis till, jobbarkompis till Sven. Och Bernt, som senare kom att spela huvudrollen i ett par av Vilgot Sjömans filmer, han var kollega till dem på Pistolteatern i Gamla stan. Och här i min film spelar han mer eller mindre sig själv. Och han har ju en oerhört drastisk berättelse i slutet av filmen. När han berättar om första gången som han knullade.
när han var 15 år och jobbade på ett bygge. Och det var en historia som Bernte brukar dra ibland när han kanske var lite packad eller så. Så den tog jag rätt av då. Så att filmen har ju den här blandningen av spontanitet också som ju också fanns i Nya Vågens filmer och som jag säkert var inspirerad utav, att man kunde jobba med den friheten också. Jo visst, det är klart jag var. Och det där att man inte, regissörer inte läser filmkritik, det tror jag inte så mycket på. Man läser ju och blir förbannad eller glad eller allt möjligt. Tänkte på det nu också, eftersom jag håller på med den här boken där jag skriver om olika filmer genom filmhistorien. Så när jag har bläddrat tillbaks på en del som jag har skrivit, så har jag bara råkat komma på i Chaplin några recensioner av mina egna filmer, och så tittade jag på det igen och så tänkte jag, men det här var ju konstigt. Den vita väggen fick ganska hygglig kritik, men ändå med stora reservationer, och den tycker jag faktiskt är en väldigt bra film. Så det var lite snålt, attityden gentemot nya svenska filmregissörer var i allmänhet ganska snål. Inte välkomnande, va? Här det finns brister, va? Men det är roligt att se och man ser möjligheter till utveckling eller någonting sånt, va? Utan det var ganska snålt faktiskt, när jag råkade nu hamna på några såna här gamla omdömen. Det är en mycket märklig historia. Därför att jag blev inbjuden till Australien att visa filmen på två filmfestivaler. Det var sommaren efter, jag tror det måste ha varit sommaren 69. Ja. I Sydney och i Melbourne. Och det var en märklig resa, för att de betalade första klass till mig. Och jag hade knappt flugit då. Därför det var ju väldigt dyrt för en yngre person att betala en flygresa. Men i vilket fall så gjorde jag många stopp på vägen. Passade på, så jag flög över Asien till Australien och stannade både i Calcutta och Bombay och sen i Bangkok och i Hongkong. Och var där några dagar. Och jag kommer ihåg på flyget från Hongkong till Sydney, så kommer plötsligt en flygvärdinna med ett långt telegram. För det var ju på så sätt man kommunicerade då. Och det telegrammet var ifrån regissörsföreningen. Eller det var två telegram och ett från festivalen i Sydney. Att censurmyndigheterna, som var tullministeriet i Australien, ville att jag skulle klippa två scener i filmen. Just den här som jag berättade om, där Bernt Lundqvist berättar om sin sexuella debut. Och en scen mellan Eva-Britt och Sven när hon är i sjunde månaden. Det finns en, tycker jag, väldigt vacker kärleksscen där de sitter mitt emot varandra på en säng. Nakna, men jag klipper hon vid naven ungefär. Man ser ju Eva-Britts stora mage. Och de sitter där och så pratar de om hur länge man kan knulla innan barnet kommer. Och Eva-Britt säger då till Sven att, och min läkare sa att man skulle nog sluta en månad innan. Men min bästa väninna, hon sa att hon och hennes man, de höll på till två dagar innan. Och så säger Sven att jag tror mer på din väninna än på läkaren. Och så kysser de varandra och så förstår man ju av det hela vad som händer, kommer att hända. Och de här två scenerna begärde censuren att jag skulle klippa. Och det var ju en filmfestival, och i allmänhet är det ju så på
filmfestivaler att oavsett den censur som råder i det landet där filmen visas, så får de ju de här mer slutna sammanhangen visas i det skick som de är. Men det vägrade, så jag var uppe i Canberra och talade med den här kulturministern, eller vad heter det, tullministern dessutom. Och det var blankt nej, så filmen visades aldrig under det här. Jag var i Australien i 3 veckor och stor del av tiden gick ju åt att tala med journalister om konstens frihet, om censur, och jag var med i en jävla massa tv- och radioprogram och talade om det här också. Och det roliga var att när jag kom till Melbourne så fick jag kontakt med ett litet reklamfilmsbolag som drevs utav Fred Skepsi, som senare blev känd filmregissör både i Australien och senare i England. Hans namn skrivs Skepsisi, men han, det uttalas Fred Skepsi. Så de föreslog att jag skulle göra en kortfilm. Och det gjorde jag, spelade in på en måndag och så gick den till labb. Och på onsdag klippte vi filmen och på fredag var en färdig kopia som visades i, den var bara 5 minuter lång och hette To Australia With Love. Så den visades då på festivalen i Melbourne där var. Och sen när jag åkte tillbaka till Sydney så visades den som före ett av slutprogrammen på festivalen i Sydney också. Det var ju jätteroligt. Det är också en sån här märklig händelse, därför att Jag älskar du älskar, den visades på filmfestivalen i Cannes faktiskt första kvällen sista kvällen innan festivalen stängdes av Godard och Louis Malle och Truffaut och Polanski. Men där på den festivalen, jag tror det var på den festivalen, för jag var ju också i Cannes 69, det kan hända att det var 69 då, så träffade jag en amerikansk producent, Jack Jordan, som hade sett min film och som frågade om jag hade en idé till en svart skådespelerska. Och det hade jag ju inte, men jag fick. Så när jag funderade på det där så fick jag en idé om en svart sångerska. För det skulle vara en sångerska. Det var tanken att Otha Kitt skulle ha spelat huvudrollen från början. Som kommer till Sverige. Och det här var ju under Vietnamtiden. Och Sverige hade fått väldigt många amerikanska desertörer som kom hit och som bodde här. Och jag kom på en historia om en svart sångerska som under sin turné kommer till Stockholm och där kommer i kontakt med en vit desertör som råkar vara fotograf och han ska fotografera henne. Så det var bakgrunden till det hela. Så jag skrev ett synopsis på den här till den här amerikanske producenten. Ett synopsis på 4-5 sidor med min idé. Som han tände på, och så gav han det synopsiset till Maya Angelou, den här oerhört framstående och tyvärr bortgångna för ett år sedan svarta författarinnan. Och Maya skrev ett manus utifrån den här idén. Och så blev filmen av. Så istället, jag träffade Otha Kitt i Köpenhamn tillsammans med producenten. Men sen drog det ut på tiden innan finansiering och allt sånt där var klart. Och när det var klart så kunde inte Otha Kitt. Så då blev det Diana Sand, som ju var en fantastisk teater- och delvis filmaktris som övertog den här rollen. Och Diana var ju liksom, hon var ju en sorts, ska man säga, amerikansk Harriet Andersson i sitt spelsätt. Och, så det var oerhört roligt att arbeta med henne. Det var inte alltid så lätt, va?
För Maja var ju en oerhört bestämd person. Jag tror hon hade gett ut sin första självbiografiska roman då, I Know Why the Caged Bird Sings. Så hon var ju ett litet namn i USA. Hon var ju framförallt ett namn som svart kvinna som gick i strid för de svartas sak i USA. Hon var ju en frontalfigur där. Men det var en oerhört bestämd dam. Hon var ju med under hela inspelningen. Och med mina erfarenheter från Jag älskar, du älskar, det var ju den enda spelfilm jag hade gjort tidigare, där hade vi improviserat väldigt mycket. Så tillsammans med Diana Sands och Dirk Benedict, den vita amerikanska skådespelaren som spelar manliga huvudrollen, så började jag också improvisera lite över och försöka lätta upp vissa scener. Jag kommer ihåg Maja och även de övriga amerikanerna och Jack Jordan, producenten, bodde på Castle Hotel, som var sån här hotell för utländska, framförallt amerikanska jazzmusiker på den här tiden, vid den här tiden. Hon kallade dit mig någon kväll och kallade in mig på sitt rum, och jag kommer ihåg då Maja oerhört bestämt så här, och så här: You don't change one word in my script. It's pure poetry. Så hon, ja, visst, så vi fick hålla oss mycket till det skrivna ordet då. Men ja, det finns en del improvisationer i det i alla fall. Men den följer mycket mer manus. Ja. Min inställning, det har ju alltid varit en mycket radikal inställning, och den politik som jag röstat på har ju legat olika grader åt vänster, va? Så naturligtvis så kände jag till och var det här deras engagemang, och jag var själv engagerad i liknande saker här i Sverige, va? Så det var ju väldigt lätt att förstå och ta till sig och utnyttja. Och förutom då Diana, så är det ju dels så har vi ju ett gäng med yngre svarta manliga, de icke-skådespelare, med i filmen. En som var lite känd och som var en ganska känd desertör här var ju Terry Widmore, som har en stor roll i filmen. Och det gjordes en dokumentärfilm om honom och de amerikanska desertörernas liv i Sverige, som hette Terry Widmore, for example, tror jag. Den gjordes väl 1970 eller 71, alltså något år innan vi gjorde vår film. Så på så sätt så fanns det ju också en sorts politisk bihandling i filmen, va? Och den här svarta nannyn som tar hand och ser till huvudrollsinnehavaren Georgia är ju också en ganska militant svart kvinna. Så visst, det fanns ju där i botten av historien. Ja, i USA så mottogs den ju ganska väl. Och den låg ju, jag tror, för då följde jag ju rapporterna i Variety. Och den vandrade ju uppåt, så att jag tror att den som högst låg sexa eller sjua på deras lista av inkomstbringande filmer, populära filmer. Sen tyvärr så klipptes den om i USA, va? Så jag är inte så glad över resultatet. Bland annat, det finns scener där jag tycker de förstör några av kärleksscenerna genom att klippa upp dem alldeles för mycket, bara för att få en lite snabbare takt i filmen, va? Och det är synd. Så jag kommer ihåg att det blev en sorts konflikt mellan Jack Jordan och mig.
Så jag blev inte inbjuden till premiären i New York. Men jag kände ju till den eftersom Dirk Benedict som spelade den manliga huvudrollen och som senare blev stor tv-stjärna i USA. Vi hade ju kontakt, så han talade om för mig när premiären skulle vara. Så jag tog ett flyg till New York, bodde hos Dirk och så gick vi tillsammans på premiärvisningen som var på en av de större biograferna i närheten av Broadway, eller om det var på Broadway, jag kommer inte ihåg. Men Jack Jordan och Diana och de andra, de högre masken och tyckte att det var jätteroligt att jag var där. Men ja. Men jag tänker på liksom på tematiken så här också. Blev det mycket diskussion kring det? Det blev det ju. Filmen gick ju inte upp i Sverige alls. Gjorde inte det? Nej. Varför inte? Det var ingen som köpte den. Jag menar, det fanns ju inga svenska intressen i den. Utan det var ju en rent amerikansk produktion. Det svenska var ju teamet och ja, några. Tina Hedström hade ju en roll i den också. Så det var några svenska skådespelare i mindre roller. Och jag vet inte varför den inte köptes här. Då hade ju den här svarta filmvågen ännu inte börjat, va? Som ju kom senare med Shaft och liknande filmer, va? Den har ju visats några gånger på Cinemateket tidigare. Eller om det bara är en gång, jag vet inte. Men, nej. Alltså, Den vita väggen är ju en film som jag av olika anledningar håller som en av mina bästa filmer. Jag tycker den och av de få spelfilmer jag har gjort, så den och Bakom jalousin tycker jag väldigt mycket om. Och också för att den på ett personligt plan är nära. Inte så att det är min egen berättelse. Det finns saker som jag har varit med om som jag har plockat in i den. Det gör man ju ofta i sina egna historier. Men sen också just den här enkelheten som den har. Och att den skiljer ju bara ett knappt dygn i en nyligen frånskild kvinnas liv. Monica som hon heter i filmen. Och det valde jag ju inte av en slump eftersom Harriet Andersson spelar huvudrollen. Och jag tänkte naturligtvis på Sommaren med Monica. Men den har också en lite rolig tillkomsthistoria. Därför jag fick idén till den där, till historien. Jag minns inte hur eller riktigt när, men det var något år innan filmen började spelas in. Och jag skrev ner ett synopsis på 6 sidor. Det här om en dag i den här kvinnans liv. Och Harriet kände jag ju redan rätt väl eftersom hon hade en liten gästroll i Jag älskar, du älskar, och vi omgicks en hel del privat också. Så jag skickade det till henne och så frågade jag henne om det här skulle bli en film. Kan du tänka dig att spela den här kvinnan? Och Harriet sa ja. Och det var ju väldigt roligt därför att medan jag skrev manus till den här så tänkte jag på Harriet hela tiden. Och tänkte att det är Harriet som ska göra det här. Så, och jag fick då manusbidrag från Bengt Forslund som jobbade som producent på Svenska Filminstitutet. Så när manus var klart och det var ju en tid när det gick ju så snabbt. Jag blev klar med manus och ger det till Bengt Forslund. Och han gillar det och säger ja till produktionen. Så att 3 månader efteråt är vi igång. Det var ju liksom, det skulle inte gå igenom en massa kommittéer och man behövde inte ha 10 olika filmbolag bakom eller 10 olika producenter. Utan här var det en filmproducent som nu då jobbade på Svenska Filminstitutet. Som sa ja till projektet och i och med det så blir filmen av. Och det gjordes ju då naturligtvis också upp
kontrakt med en distributör som skulle ta hand om filmen så småningom. Men det var ju sånt som sköttes av Filminstitutet också. Så 3 månader efter det att jag hade satt punkt för manuset så var vi igång. Jag tror att någonstans så kanske det fanns i bakhuvudet också, eftersom jag gav henne namnet Monica, va? Men jag tyckte att jag ville göra en lite typisk situation av en kvinna. Hur en kvinna i den åldern, omkring 35, nyligen frånskild och med en liten son, han är väl 7 år i filmen. Hur en vanlig dag kan se ut. Hon har då varit gift och hemmafru, inte jobbat på många år och står nu ensam och söker arbete. Och hur gärna vill de på arbetsmarknaden ha en ung kvinna utan arbetslivserfarenhet som Monica var. Så hon går ju och söker jobb och vi förstår svårigheterna med det, men ändå så, och hon har ett trassligt förhållande med sin före detta make som spelas igen av Sven Walter. Och hon, jag menar, hon lever inte som hon bör göra. Istället, hon får pengar av sin man, men går hon ut och köper ett plagg åt sig själv och sen går ut och roar sig med sin bästa väninna Lena Nyman på kvällen. Så det är ju inte, jag vill inte göra någon sorts moralisk historia eller något, utan bara en film om en ung kvinnas liv i Stockholm vid den tiden, hur det skulle kunna gestalta sig. Så jag tycker det var en ganska typisk, tror jag, historia, men med en viss dramatik i sig också. Naturligtvis, det måste ju finnas. Bergman har ju också talat om det här, och jag tror hon har det här som man ibland slarvigt som filmkritiker kan slänga ur sig, närvaro, va? Om man inte vet riktigt hur man ska beskriva en skådespelare eller en skådespelerskas metoder eller sätt att vara framför kameran, så kan man ju alltid tillgripa. Men Harriet har närvaro. Hon har liksom en flört med kameran. Så här. Hon vet precis gränserna, kompendiet, va? Du får inte gå med blicken innanför kompendiekanten på kameran. Och hon kan ju ha blicken svävande just där. Så man känner det här, en sorts flört med oss som åskådare. Och då menar jag inte lättsinnig flört, utan en flört som också kan innebära allvar, va? I de mest allvarliga situationer så finns hon där nära oss och kan gestalta i ögonblicket känslor och uttryck som är märkliga. Det är verkligen. Jag minns ju särskilt en scen som vi spelade in den på riktiga platser i Stockholm, och vi var på ett fik på Norrtullsgatan och spelade in den här scenen när hon sitter ensam på ett café och gråter, och så kommer en främling som spelas av Theodor Kallifatides, författaren, fram och pratar med henne. Hon berättar den här historien om hur hon kom till Stockholm och varför hon kom till Stockholm, därför att hennes före detta fästman eller kille hade dött, och hon trodde att han hade tagit livet av sig. Det är en väldigt lång berättelse som hon har där, och som börjar i helbild men slutar i en väldigt lång scen i närbild på Harriets ansikte. Och just i en sån scen så känner man ju just den här fantastiska skådespelerskans genialitet, hur hon kan omfamna och ta och göra en skriven text i sin. Alltså när scenen var över så
vände jag mig, det gör man ju alltid, till fotografen och frågar om allting okej. Okay och också till skripten om liksom, manus har följts och om det är något som har glömts eller någonting sånt. Så talar jag med fotografen och så sen vände jag mig om. Skripten brukar alltid sitta väldigt nära fotografen och regissören. Hon var inte där. Jag tänkte det var jättekonstigt. Och så gick det 5 minuter och så plötsligt så kommer hon in i det här kaféet igen. Hon hade gått ut med en stor bukett med 10 rosor som hon gav till Harriet. Så alla hade blivit väldigt berörda utav Harriets prestation just där och just då. Så det var märkligt, det minns jag. Det var en film som skrevs utav San Axelsson som jag levde ihop med då och ja, i många, många år. San var ju författare och hon var också mycket filmintresserad. Men framförallt, hon skrev ju, hon kanske är mest känd för den här trilogin som hon har skrivit om sitt eget liv. Drömmen om ett liv och Honungsvargar och ja, kommer jag plötsligt inte ihåg tredje titeln, men i alla fall. San hade i sin ungdom, hon kom från Göteborg, åkte till Chile för hon hade träffat en chilensk författare som hon, ja, de hängde ihop i Sverige och han bjöd henne att komma till Santiago för att tanken var att de skulle gifta sig. Så hon packade ihop och åkte till Chile och det visade sig att han var fortfarande gift och han hade kastat ut sin hustru bara 2 dagar innan San kom. Och hon blev kvar i Chile i 14 månader. På det här, den här händelsen och så skrev hon en historia, Gå på vattnet om du kan, med mycket liknande händelseförlopp. Och hon kom ju också till Chile som senare också, som vi vet, genomgick dessa fruktansvärda politiska, den fruktansvärda politiska utveckling som den gjorde. Och San hade ju då också från sin tid i Chile lärt känna väldigt många intellektuella författare och konstnärer som flydde till Sverige och som vi hade väldigt stark kontakt med. Så, och det här var ju under den perioden så att det påverkade ju säkert manus också. Att kuppen i Chile hade inträffat ett antal år innan. Det var ju Sans drömscen det där. Den hade jag nästan glömt, ja. Och den är ju väldigt absurd för att det talade ju om, San och jag, att det är en väldigt fet Jesus som kommer. Och det har ju lite med titeln att göra, det här Gå på vattnet om du kan. Jag har helt glömt bort den här drömaktiga scenen. Det var väl en strand i närheten av Sevilla. Vi fick väl ta oss en bra bit. För Sevilla ligger ju inte, eller gör det vid havet. Men i alla fall, vi tog oss till en havsstrand. Och där hade det då byggts en flotte som skulle kunna, som hade sänken, va? Så att den skulle kunna sänka så att den är precis under vattenytan så det ser ut som man går på vattnet. Nu minns jag inte om det funkar riktigt eller om det, ja. På den tiden det fanns ju inte möjligheten att nu hade man ju med trickfilm eller allt, säg, green screen eller vad fan som helst kunnat göra den här filmen lätt som en plätt, va, eller den scenen. Men här gjordes, försökte vi göra den på riktigt alltså.
Ja. Nej, men den hade jag helt glömt bort. Men, jo. Bakom jalousin har också en sån här lite längre historia, därför att efter det jag hade varit i Köpenhamn, så jag såg väldigt mycket danska filmer, och så lärde jag ju känna Gita Nørby till exempel, så att Gita hade jag tänkt i den kvinnliga huvudrollen i filmen, alltså jag är inte den stora kvinnliga huvudrollen som Domitiana Giordano gör, utan som huvudpersonens hustru, som Gunnar Lindblom nu gör. Och jag hade också tänkt med Sven Wollter som den manliga huvudrollen. Men där var det också så att från det att jag hade skrivit manus och till att filmen blev av, så gick tiden, och det tog tid innan filmen kunde gå i produktion. Det var väl tuffare klimat också. Det här är 84, ja. Så jag skulle tro att jag började skriva en efter Kvinnesind 81 och under 82. Och sen var det Katinka Faragos första film som producent. Men på den, då hade det börjat det här liksom att du kunde inte bara ha ett bolag bakom dig, utan det var tv och det var andra. Så det skulle finnas flera intressenter med ekonomi i projektet. Så det tog sin tid. Så när vi satte igång så kunde inte Sven, och kunde inte Gita, var ju en av Danmarks mest anlitade skådespelerskor på, både på scen och på film. Så ingen av dem kunde, och då frågade jag Erlan Josefsson, som jag kände privat, och han ville gärna ta den här rollen. Jag vet att han vid något tillfälle sa, men jag är inte lite för gammal för den här, men det tycker jag inte. Så, och så Gunnel Lindblom tog rollen som Erlands hustru, och det tycker jag var väldigt roligt val också, för jag tycker hon är, dels är hon bra i filmen och dels var hon väldigt rolig och jobba med. Men så är det en stor kvinnlig huvudroll som spelas av italienskan Domitiana Giordano. Och Domitiana hade gjort några mindre roller i italiensk film och fått kvinnliga huvudrollen i Tarkovskis Nostalgia. Och jag hade inte sett Nostalgia, jag tror inte den var klar ens. Den hade i alla fall inte kommit till Sverige. Men i någon utländsk filmtidskrift så var det ett reportage om den här filmen med en fantastisk bild på Domitiana. Och så när jag såg den så tänkte jag, men här är hon ju, den här kvinnan som jag skriver om i filmen. För att hon är ju oerhört vacker. Hon har ju lite den här Botticelli-utstrålningen med sitt rödblonda hår, och långa rödblonda hår, och överhuvudtaget så hon minde mig om Botticelli. Och det finns ju en scen där hon i början av filmen där hon är på en strand, och jag hade tänkt mig att hon skulle komma upp från havet ungefär som Venus i Botticellis målning. Nu ville inte Domitiana det, så det blev aldrig det. Men i alla fall så jag hade den kopplingen, denna fantastiskt vackra skådespelerska som också var en oerhört rolig skådespelerska, som jag har fortfarande kontakt med Domitiana. Jo, nej, men jag har ju varit intresserad av det, och jag vet att en författare som jag har varit väldigt förtjust i, fortfarande förtjust i, och som jag läst väldigt mycket av, det var ju Patricia Highsmith, som jag till och med träffade vid ett tillfälle på en kortfilmsfestival för länge sedan. Och jag tror att
den här är lite påverkad av hennes typ av berättelser. Det här med paret, det mystiska paret på det hotell där Erland Josefsson vistas i Marocko. De är ju grannar på hotellet, va? Och Domitiana och hennes make i filmen som spelades av den här väldigt duktiga dansören Vlado Juras. Så, nej men, så thriller är ju något. Hitchcock har ju alltid varit en väldigt stor inte förebild, men jag tycker ju att han är en av världens främsta regissörer överhuvudtaget, va? Och jag har varit väldigt engagerad i mycket av det han har gjort. Så det finns ju, det tror jag, i bakhuvud när jag gjorde filmen. Och ville försöka pröva mig på att göra en film med en sorts thrillergrund. Och då hade jag ju tillsammans med filmens fotograf, det var samma som jag jobbade med på Kvinnesin, en dansk Dirk Bryl, som jag tycker han var och är en av Danmarks främsta fotografer, en sorts dansk Sven Nykvist. Och vi var båda väldigt bestämda. Vi hade ju åkt runt i Marocko och letat platser och hittat de här helt fantastiska platserna. Både staden där dit huvudpersonen Daniel kommer, det är ju den finns ju inte på kartan, eftersom det finns både strand och medinan i så att vi filmade både i Agadir och i Marrakesh och låtsas att det är samma stad. Och sen är vi ju också i ökenområdena nere i Ouarzazate, som nu har blivit huvudort för en stor filmindustri. Jag kommer ihåg när vi var där på platsökning, så hade de just börjat bygga den här filmstaden som antar blomstrar fortfarande, och där stora amerikanska äventyrsfilmer görs lite då och då. Ja, men det var ju väldigt medvetet det här. Och eftersom jag då hade förmånen att jobba med Dirk, som du är en oerhört fantastisk fotograf. Vi talade ju väldigt mycket tillsammans om gestaltningen av filmen och hittade de här platserna som vi så småningom också kunde använda oss utav. Så det var inte, vi gjorde inte några sådana här skisser eller, men vi hade gått igenom väldigt väl hur och varför vi skulle filma på det vis som vi filmar. Och den har ju också de här inslagen av dröm och fantasi. Jag menar, han är ju en författare, och jag har de här momenten när Domitiana inte bara är grannen på hotellet, utan också plötsligt blir hans inspiration och huvudpersonen i den roman som han börjar att skriva på. Så den har den här blandningen av verklighet och fantasi. Alltså, han skapar ju den här, samtidigt som hon är en verklig person, en gäst på hotellet, så är hon också den som gestaltar kvinnan i den roman som han håller på att arbeta med. Dels var ju Erland en oerhört rolig och underhållande person. Jag menar, under både våra utflykter och våra middagar och tillsammans med teamet, så han underhöll hela teamet med historier under särskilt under tiden i Marocko, när vi ju tvingades umgå. Jag menar, vi bodde alla på samma hotell, och det var inte att man kände sig tvungen, men det var ju, man kom ju varann väldigt nära på så sätt under den här perioden i Marocko.
Och det tyckte jag, det var ju oerhört skönt också att ha ett helt filmteam och skådespelare samlade på samma plats. Att när arbetet var över så ville man umgås, så gjorde man ju det också efter inspelningsdagens slut. Så ja, nej, han... Jag kommer ihåg, för att i allmänhet så var jag väl ganska säker på hur jag ville ha scenerna och hur och gestalta de här olika scenerna. Men det var en gång som vi verkligen, som vi kom i konflikt, Erland och jag. Det minns jag väldigt väl. Och då var vi i Stockholm, för vi filmade ju många av interiörerna i stora ateljén på filmhuset. Så där byggde vi också upp de här hotellrummen och även fängelsecellen och sånt här som finns i slutet av filmen. Så en del gjordes i ateljé på filmhuset. Och det finns en scen i slutet av filmen sen han har ju blivit misstänkt för ett försvinnande som eventuellt kan ha varit ett mord. Det är en verklig historia i filmen. Och sen blivit frigiven. Och han är ensam i den här lägenheten som han har hyrt. Och den här svensken som han har umgåtts med har åkt tillbaka till Sverige, så att han har ingen. Och han befinner sig i en väldigt utsatt situation. Och då är det en minutlång scen där han är ensam i det här rummet. Och jag hade ingen riktigt bra idé om vad han skulle göra. Och jag kommer ihåg att Erland blev ganska sur på att jag inte hade en... För han sa, jag kan ju inte bara... liksom sitta här och deppa, det måste ju hända någonting. Så jag kommer ihåg att han sa, du kan gå och ta en fika så länge, så ska jag fundera här. Och jag vet att han talade med fotografen då, Dirk, och så sen så efter någon halvtimme sa han, ja, men kom så ska du titta på vad vi har hittat på här. Och så gjorde han den här scenen, och den är ju, han gör den ju fantastiskt bra, den här ensamma scenen i det ensamma rummet. Och jag hade inte kunnat komma på någonting bättre, men jag tror det var den enda lilla konfliktungen under hela inspelningen. Annars så minns jag den som väldigt väldigt rolig och